Jag har hört att det hände grejer efter fredags. Ja, alltså, för mig så är det alltid så att eftersom jag jobbar med mänskliga rättigheter, om jag exponeras och typ syns i stora sammanhang, då får jag ännu mer hat och hot. Och det var likadant efter det fredags. Och det var väl väntat, såklart. Jag tror inte det är så många som är förvånade, men det är ändå jobbigt när det händer och det är förjävligt att det ska behöva vara så. Alltså, hur mår du när du får det här? Man blir ledsen och förbannad, men samtidigt så har man en ganska så här skyddsmekanism för hur jag ska deala med det, för det här är ju mitt liv, alltså det här är min vardag. Så att, Det låter helt sjukt. Ja, men det är helt sjukt och det är därför man jobbar med det. Jag tycker inte att någon ska behöva utsättas för hot eller hatkränkningar, mobbning i skolan, alltså trakasserier hemifrån. Det är det här som är de frågorna som jag vill prata om. Mm. Och motståndet är liksom lite stort ibland, mer än vad man tänker sig, tror jag, i typ ett av världens mest jämställda länder. Mm. Jag såg på, förlåt nu, att det är riktigt, du, hur ser det ut för dig? Får du trilla? Nej, det får jag inte. Och jag är glad för det också. Ja. Det måste ändå vara jobbigt att vara med någon som man, alltså så här, man ser utsätts för det här. Jo, verkligen. Jag försöker bara vara och stötta. Ja, det är jättefint. Ja. Det är helt sjukt. Men jag såg också att du anmälde på din Instagram, skrev du det. Vad är det du får? Alltså, hatet jag får, det är ju lite olika karaktär. Men det kan ju vara alltså, mordhot, våldtäktshot, kidnappningshot, det är typ kukbilder. Bland annat, alltså, men det här är, alltså, det är ju inget nytt, alltså, alla vet ju det här. Alltså, jag vet inte riktigt ens vad jag ska säga. Jag tror att vi vet att det är så här illa det ser ut. Vi måste ju bara göra mer åt saken. Mm. Blir du inte rädd? Jo, ibland blir man skiträdd. Men jag har bestämt mig för att det här är viktigare än mig och det. Mm. Så att, jag har bestämt mig för att inte backa, helt enkelt. Nej. Säg vad ni vill. Nej, jag tror bara vi är typ peppade för fredag och typ redo att köra liksom. Verkligen, det här ska bli skitkul. Yeah. Vi ska göra allt vi har. Är inte de som åker ut först? Hoppas inte. Alltså, vi har tränat stenhårt, så jag hoppas inte det. Alltså. Ja. Man vill inte att någon ska åka ut. Det är så fint gäng här. Alltså, man vill bara att alla ska vara kvar. Precis.